Smile. Och nu har vi mina ögonbryn över rättsbusken. Smile. Le. Nej, men ni måste le. Måste le. Gå le. Gå le. Gå le. Gå le. Mm. Nej, men ni måste le. Ni måste le, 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 le. Var glada. Och le. Var glada. Och le. Ni måste le. Var jätteglada idag. Det är en sån gladare idag. Och så måste ni ge varandra jättemycket beröm och kärlek och respekt och omtanke. Säg puss till varandra, till varandra människor. Ni säger bara, oj vad du söt, vilken fin tröja du har. Jag tycker om dig idag. Ni måste le, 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 le. Och bli jätte, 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 jätte positiva med honom. Men det var ett snabbt inlägg. För jag ville bara säga att ni ska le. Le, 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 le. Så nu ler jag. Och ha det bra. Och ta hand om er. Och vara jätte, jätte redo med. Så ska jag gå på kick nu. På tajt!